Det här är en opera som heter The Tale of the Great Computing Machine som bygger på en bok utav Hannes Alfvén. Operan då handlar mycket om människa, artificiell intelligens och ansvaret innebär att vara människa i den utvecklingen. Dels är det vi som är upphovspersoner, det är då jag som heter Carl som gör musiken och sen är det Åsa som gör koreografin och regin. Och sen har vi tillsammans skapat librettot, det vill säga storyn. Så förutom oss så är det då fyra operasångare som är på scenen. En operasångare som är förinspelad och som är den här rösten ifrån framtiden. Och sen är det dessutom fyra instrumentalister, alltså musiker som spelar instrument. Och en dansare. Och dessutom så är det ju väldigt mycket ny teknik. Bland annat så har vi kopplat upp oss mot den här biograforgen som finns här nere i reaktorhallen. Och gjort så att man med ringar, specialdesignade ringar på händerna, kan spela på olika pipor och register och ljudeffekter. Så att det blir som ett instrument som man spelar på i luften. Och sen finns det också de här långa, långa linor som vi kallar för vocal corder. Och då kan sångarna genom att töja och dra och luta och liksom hänga i de här linorna så kan de skapa ett musikaliskt ackompanjemang till sitt sjungande. Så det här är ju reaktorhallen som hör till KTH och den alltså textliga upphovspersonen till originalboken från 66, Hannes Alfvén, för han är nämligen KTHs första och hittills enda Nobelpristagare. Och det finns en väldigt stark koppling med den här platsen som ju är den kallas ju för reaktorhallen av det enkla skälet att här fanns landets första experimentkärnreaktor. Rakt ner och ner och ner och ner i underjorden och där öppnar sig en nästan som katedralliknande rum. En akustik som är väldigt härlig för sångare att sjunga i. Och sen är det också ett scenrum som på något sätt redan har sitt sceniska uttryck med de här trapporna. Man kan spela på höjden. Det är ett oerhört högt rum med olika våningar där man kan placera då både teknologier och artister och musiker och så. Så att det är som ett scenrum som är mycket på alla ledder i flera dimensioner på ett sätt som kanske en vanlig scen där man tänker sig att det är ett golv. Men här är ett helt rum som redan finns där. Kärnreaktorer kan ju användas, som vi vet, den teknologin kan användas till både goda syften, alltså energi, och till hemska krigiska syften. Och på samma sätt ser jag i alla fall som att den här artificiella intelligensen, eller vad vi nu ska kalla den för, robothjärnorna som de sa på 60-talet, kan ju också användas till bra saker, men också väldigt otäcka saker. Så att en sens moral, om man vill så tänka så, är ju att den här operan och boken handlar om människans ansvar inför det man skapar och tänka längre än bara vilken ballgrej vi fortsätter, utan tänka så här, ja men vad kan det här ta vägen om vi inte tänker oss för? Den som är intresserad utav tankar som rör samhället just nu, vi är ju mitt inne i en väldigt speciell utveckling, den här artificiella intelligensen som vi kallar den nu då. Den som är det minsta intresserad av vetenskap och konst i kombination kan det här nog säkert vara spännande för, tänker jag.